Ja, arvet efter den älskade barnboksförfattaren är en riktig guldgruva. En sagoskatt och ett miljonimperium. Kappsäcken är minst sagt full med pengar. Förra året nådde koncernen rekord i omsättning och resultat. Trots att det var 70 år sedan Pippi Långstrump uppstod så är hon fortfarande lika aktuell och är det varumärket som drar in mest pengar. Genom moderbolaget Mater Salikon AB så styr Astrid Lindgrens nio arvingar. Hennes barn och barnbarn över sagoskatterna. De omsatte förra året 226,2 miljoner kronor jämfört då med med 207,4 miljoner året innan. Och alla upphovs och varumärkesrättigheterna till Pippi, Ronja, Emil och de andra sagofigurerna hanteras av dotterbolaget Saltkråkan AB som är då mest lönsamt. Men kassakon är dotterbolaget Astrid Lindgrens Värld AB som då sköter temaparken i Vimmerby och som omsatte 186,4 miljoner kronor förra året.